får förlåta mig att jag inte kom igår som det var tänkt. Men det gick bara inte. Det blev rena cirkusen där hem. Jag har flyttat in ett par nya grannar där mitt emot. Man blir chockad över hur folk är nu för tiden. Det finns ingen som kan någonting längre. De kan inte backa med släp, inte laga en punktering. Och så fort man ber om den enklaste sak i världen, ja då ska det ätas lunch. Tänk dig det. Snart har vi ett helt land där alla är upptagna med att äta lunch. Det är tur man slipper vara med om det. Så har det dykt upp en vitskjorta i området också. Fullständig bildåre. Det är ingen ordning när du inte är hemma. Om jag skyndar mig nu så kanske vi ses redan idag. Jag saknar dig.